Hej och välkomna till den här lilla instruktionsfilmen på hur man kan sätta upp en rapport. Det ni ser framför er är en text skriven bara med Office standardformat. Vi ska försöka och fixa till det här så att det blir enligt instruktionerna som vi har här på skolan. Och instruktionerna här på skolan är att den vanliga brödtexten, alltså texten i dokumentet, ska vara skriven med Times New Roman 12 punkter. Rubriker ska vara areal och all text ska vara svart. Så det första vi ska göra är att ändra lite grann på själva mallen här nu. Som ni ser här nu så är den här texten skriven med formatmallen som heter normal här uppe. Och jag går upp och trycker på den knappen med höger musknapp och väljer ändra. För att jag vill här till att börja med ha den här med Times New Roman och den ska vara 12 punkter. Om man nu trycker på OK så kan ni vara med och titta här så ser ni att texten i bakgrunden kommer att ändras till Times New Roman 12 punkter. Jag ska ändra även styckeformatet. Det kan jag också göra på samma ställe. Så jag går in och väljer ändra. Sen går jag ner på format. Och här väljer jag stycke. Här vill jag ha 6 punkters avstånd. Och så vill jag ha 1,5 rads avstånd på själva texten. Och det är väl för att svenskläraren eller någon annan ska kunna skriva små kommentarer emellan texten. Och som ni var uppmärksamma så såg ni också här att texten fick ett annat utseende här. Steg 2 är att jag ska fixa till radlängden. Och radlängden vill jag ändra i hela dokumentet. Så då är det ju lämpligt att ändra själva marginalerna här uppe. Och jag tror att vi lägger det på 4 cm marginal till vänster och 4 cm till höger. Och det kan ni hitta på flera ställen. Det ena är under sidlayout och marginaler. Finns det något förval här som stämmer? Icke. Då går ni in under anpassade marginaler. Och här ändrar jag då till 4 till vänster och 4 till höger. Då ser vi här i texten att nu har vi fått en radlängd på 13 cm. Jag går tillbaka till startfliken och tittar igenom texten. Här vet jag nu att den här texten här, den ska vara min framsida, mitt försättsblad. Den här texten som kommer här, den ska stå på sidan 2. Ja, härifrån och ner till dit. Och den här ska börja på sidan 3. Så att då börjar vi med att göra så kallade sidbrytningar. Kommer ni inte ihåg hur man gör en sidbrytning så kan ni gå in under sidlayout och välja brytning och säga en ny sida. Och då tittar vi vad var det som hände då. Jo, det jag gjorde var att jag infogade ett så kallat dolt tecken som heter sidbrytning. Kortkommandot för det här är kontrollknappen och enter. Så nu går jag och letar reda på min text här och där jag har nu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det ska stå överst på varje sida. Så att jag tar helt enkelt och letar reda på de olika rubrikerna. Och trycker ner i kontroll och sen enter för att fixa till min text här. Och sen har vi en sida till här nere någonstans. Där har vi källförteckningen, ja. Vi hade från början 4 sidor. Och nu med den här enkla manövreringen så har vi fått upp 11 sidor text.
Här ser vi att vi har fått några små rader på vissa sidor här som inte är önskvärda, och de ska vi försöka få trycka ihop så de kommer in i lag med den andra texten här borta. Men det är ett senare problem, så att jag stänger ner det här och går upp lite sakta uppåt. Mina rubriker här, alla de här rubrikerna som har då en enkel siffra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, vill jag ha ett rubrikformat som heter rubrik 1 på. Så nu bläddrar jag sakta uppåt här och letar reda på de här rubrik 1-formaterna. Så jag ställer mig bara i den rubriken som jag vill ha. Trycker på rubrik 1 här uppe. Kortkommandot för de här rubrikformaterna är Alt-tangenten och en etta. Här kommer vi till en underrubrik. Och alla de här underrubrikerna, de vill jag ha rubrikformat 2 på. Här har vi en etta. Och här har vi en tvåa. Där har vi en tvåa. Här har vi en tvåa. Där har vi också en tvåa. Och där har vi en etta. Den här vill jag inte ha något rubrikformat på än. Eller inte något själv, ja, inte överhuvudtaget. Men vi ska fixa till det vad det lider. Okej, då ska vi ta och börja på formatera själva texten lite grann här. Första sidan här nu, den har ju formatmallen normal. Men jag vill ha det här riktigt tight in ihop, så att jag markerar den här texten och trycker på höger musknapp och går in under stycke. Och här stänger jag av de här som jag satte på själva mallen. Sen tar jag och trycker ner texten lite grann och markerar de här två raderna, de vill jag ha centrerade. Och jag vill ha den här texten lite större. Där någonstans. Jag kan ställa mig framför här och trycka ner den där texten lite grann. Och den där, den ska också vara lite större. Det där blir nog rätt bra. Och Annika Skansen här, som är författarinna till denna text, den vill jag ha absolut längst ner. Men absolut längst ner här ligger ju en sidbrytning. Så att då tar jag helt enkelt och suddar bort det här enterslaget där. Så att jag får sidbrytningen på samma som Annika Skansen. Jag zoomar in här så att jag ser en hel sida. Och sen tar jag med lite ögonmått här. Och trycker några enter och fixar till den här texten så att den blir ungefär som jag har tänkt mig. Kan vi stänga av vissa dolda tecken. Ja, framsidan där ser ju ganska bra ut. Hur ska vi fixa till den här texten här nu då? Ja, det kan vi göra på ett par olika sätt. Men innan vi gör det så ska vi fixa till våra rubrikformatmallar här. För det första så vill jag inte ha den blå, utan den ska vara svart. Och sen sa vi att den skulle vara areal. Och jag vill ha den där på 18 punkter och fet. Nu vill jag att det här ska slå igenom på alla mina rubrik. Och nu ser ni här, i nederkant så har vi ju några synliga. Då högerklickar ni på den här mallen och väljer uppdatera rubrik 1 så att markeringen matchas. Samma sak ska vi göra med rubrik 2-mallen. Den ska vi också ha areal. Jag ska ha den 14 punkter. Jag vill ha den svart. Jag uppdaterar rubrik 2 så att markeringen matchas. Ser rätt bra ut. Jag ska zooma in här lite grann så vi ser texten lite tydligare. Då var det här med de här nu. Nu kanske vi får frångå vår standard lite grann här. Och
Vi kan prova och se vad händer om jag tar lite grann här. Här ser jag att nu tog jag en halv centimeter. Då räckte det för att få undan den där. Funkar det med den andra också? Vi hade en till här nere någonstans. Ja, det verkar det göra. Men om vi ska ha det här mitt i nu, så kan vi gå in igen då på marginalerna. Och sen skriver jag 3,75 istället. På bägge sidorna här. 3,75. Jag sätter på här. Och ser att det var en tom rad här, och sen hade vi en tom rad här borta någonstans också till. Ska vi bläddra ner. Det var nere på fyran, va? Nej, femman var det där. Så det som jag, för att få upp den här sidbrytningen hit nu, så gör vi precis som när vi var på första sidan, att vi suddar bort det där tecknet där. Så jag markerar, eller ja, trycker på delete bara. Så där. Då har vi kommit en bit på väg. Jag kommer ihåg att Ctrl-Enter gav mig en ny tom sida. Så att jag ställer mig framför abstrakt och trycker på Ctrl-Enter. Jag har då fått en ny tom sida. För på den här sidan så vill jag infoga en innehållsförteckning. Och den finns under referenser, innehållsförteckning, innehållsförteckning. Och går vi nu upp och tittar här, så ser vi att vi har fått alla våra rubriker som vi hade. Jag sa tidigare att vi inte skulle skriva in någonting, men jag tror att jag vill skriva till innehållsförteckning. I alla fall, ja. Och den där vill jag också ha svart. För jag vill inte ha någon text som är färgad alls i det här dokumentet. Så bläddrar jag ner och tittar här. Jag kommer ihåg att första rubrikformatet var areal 18 punkter fet. Så jag ändrar den här rubriken manuellt. Den ligger fortfarande kvar i formatmallen normal. Men nu har jag ställt in den så att den stämmer överens med de övriga rubrikerna. Och orsaken till att jag inte la den som ett rubrikformat, det är för att jag inte ville ha med den i innehållsförteckning. Jag gör samma sak med den här rubriken här uppe. Areal 18 punkter. Bra, då ska vi se. Nu ska vi in med lite sidnumreringar här nere. Och jag vill ha sidnumrering på alla sidor, men inte på första sidan. Så att då går vi in under visa. Och här vill jag se nu. Jag vill se. Nu är jag på fel sida här. Ja, där. Under infoga så har vi på sid, fot och sidnummer. Jag vill ner och in i sidhuvudet, eller sidfoten. Så att jag knatar ner under och provar att se här. Nej, det gör inte alls det. Jag går ner under och säger nederst på sidan. Oformaterat nummer. Men som ni ser här, när jag använder den här snabbkommandot här, så fick jag två enterslag här. Så det första måste jag göra, ta bort det ena. Och sen ska jag helt enkelt bara använda högerjustera den. Jag går tillbaka in under design och säger annorlunda första sida. Och trycker på stäng. För det jag har gjort nu när jag tog annorlunda första sida, det var att jag fick ingenting på första sidan. Sen kan vi gå och titta hur vårt dokument ser ut. Vi är uppe i 10 sidor text. Och det ser ganska bra ut. Vi zoomar in. Och är sen nöjd med denna formatering, så kan jag helt enkelt bara trycka på spara
och skriva ut. Ja, det var en kort liten instruktion om hur man kan spela in en, eller hur man kan formatera ett dokument.